En 33-årig man som kallar sig själv för medborgarjournalist har dött. Och han jobbade med att granska etablerade medier. Förra veckan så la han ut en film där han gjorde hembesök hos Aftonbladets Robert Aschberg. Och det som hände sedan, det är att den här 33-åriga mannen avled. Robert, du är med mig här i studion. Mm. Nu har det ju börjat sprida sig en konspirationsteori om att du har med det här dödsfallet att göra. Mm. Vad säger du om den här konspirationsteorin? Nej, vad ska man säga om det? Alltså, det kanske finns folk på månens baksida också. De drivs ju av väldigt politiska syften, de som gör det. Och jag skulle säga att det är riktiga galenpannor. De är så pass galna att de blir en belastning för stora övriga delar av den högerextrema rörelsen som blir svår att de får svårt att bli tagna på allvar av dem de vill nå ut till. Och det är det märkliga. Det är det märkliga förhållandet i det här. Mm. Att med sådana vänner behöver de liksom inga fiender. Jag blev faktiskt själv kontaktad av en känd person i den högerextrema rörelsen som var mycket, mycket bekymrad över det här. Och menade att en del av de som håller på med den här sortens... Den sortens medborgarjournalistik och skriker högst på olika former så att de faktiskt är pajasar och galenpannor. När det gäller medborgarjournalistik som begrepp tycker jag det är jättebra. Alltså det finns ju inga skäl att inte medborgare ska kunna göra journalistik. Mm. Men det måste ju vara någon verkshöjd på det. Att bara slafsa ihop lite skit som man hittar på nätet och liksom utan och källhänvisningar eller någonting och stapla på all skit man kan hitta. Det anser inte jag i journalistik. Och ska man konfrontera någon så bör man åtminstone träffa personen. Och inte stå utanför någon port och säga att någon gömmer sig. När alltså, det är oerhört lätt att ta reda på var en sån person, till exempel jag eller någon annan, finns. Mm. Men ska vi reda ut vad det var som hände förra veckan? För nu har ju ändå de här konspirationsteorierna fått vingar. Ja, men det får ju alla såna här konspirationsteorier i och för sig. Mm. Men vad var det som hände då? Den här så kallade medborgarjournalisten besöker mitt hem. Jag är på ett jobb i Kiruna. Jag satt på ett flygplan just den tiden och min fru öppnar dörren och han säger att han vill tala med mig men vill inte presentera sig utan säger att han representerar en medborgarorganisation väldigt diffust. De tjafsar lite grann och sen stänger min fru dörren. Mm. Och sen gör han dem prata om att jag gömmer mig och så vidare och inte vill komma fram. Och sen staplar han en massa skräp, sånt skit som man får med jobbet som flyter omkring på nätet. Och det är det hela. Han lägger ut en väldigt långsam och trälig 40 minuter lång film om det här. Och den får vingar hos de som står för sådana politiska åsikter och sådär. Sen visar det sig något dygn efter att han har lagt ut den här så visar det sig att han avlider. Oklart varför det har talats om på de här. Jag vill inte ta det för givet eftersom man inte vet. Talas om också från honom närstående att det var en hjärtinfarkt. Vad den sen beror på det gissar jag att myndigheterna kommer utreda. Det brukar ju vara så när folk dör utanför sjukhus. Och det kanske visar sig så småningom. Problemet var möjligen för min del och som gjorde att det här fick sådana vingar var att han påstår att jag har mejlat honom, vilket jag inte har. Han påstår att han hade något stort avslöjande om mig och det låter ju spännande men om det var i klass med de tidigare avslöjandena så kan jag säga att det är inte så att jag darrar som ett asplöv. Jag tror inte det fanns något. Mm. Men Robert, nu jobbar ju du på etablerade medier, du jobbar här och du når ut med det du vill ha sagt och här har vi då en medborgarjournalist som vill nå ut med sina budskap och sen sätter sociala medier igång. Ja. Vad säger du om att du får sån spridning? Ja, men det har en del att göra med, tror jag, att folk tror på det man vill. Det har med filterbubblor och sånt där att göra. Respekten för traditionella medier är inte stor i högerextrema kretsar och bland såna här missnöjeskretsar och så. Det är den ju inte. Men då får man väl svara med medborgarjournalistik. Det tycker jag är jättebra. Men det måste ju vara någon verkshöjd på det. Man kan ju inte bara hitta på grejer eller stå utanför en dörr och säga att här är någon som inte vågar träffa mig och så. Den här 33-åringen stötte jag på i Almedalen i somras. Han var ju på en del politiker och sådär då. Vi stötte ihop nästan fysiskt, alltså på varandra. Och han sa inte ett ljud, han hoppade åt sidan och hade ingenting att säga då. Så att jag tar gärna ett resonemang med den som söker upp mig och så vidare. Varför inte? Mm. Jag har inte så mycket att dölja. Och, men att bara stå och hitta på, det gillar inte jag. Mm.